Oj då, nu börjar leken bli lite för tuff. Förlåt, George. George, vi bygger en snögubbe. Greta och George ska bygga en snögubbe. Först gör de kroppen. George, det här är snögubbens kropp. Sen gör de snögubbens huvud. Nu ska han få armar, ögon och en mun. George hittar några pinnar till snögubbens armar. Greta hittar några stenar som de kan ha som ögon och mun. Nu har han ett ansikte. Nu behöver snögubben en näsa. Greta har hittat en morot som de sätter fast som näsa. Snögubben ser jätteglad ut, men han kanske fryser lite. Snögubben behöver kläder så att han inte fryser. George har hittat lite kläder till snögubben så att han ska ha det varmt och skönt. Snögubben får en mössa, halsduk och vantar. Mamma, pappa, kom och titta! Mamma Gris har på sig sin mössa, halsduk och vantar. Det var den finaste snögubbe jag någonsin har sett. Pappa Gris ser verkligen frusen ut. Han har inte sin mössa, halsduk och vantar på sig. Greta, retar du George? Nej då, mamma. Jag skulle bara lära honom att kasta boll. Jaså, men då vet jag en bra lek där George kan lära sig kasta. Den heter Grisen i mitten. Greta, du tar bollen och ställer dig där borta. Och George, du ställer dig där. Bra. Nu ska ni kasta bollen till varandra och jag ska försöka fånga den. Jag är grisen i mitten. Mamma, grisen i mitten. Ta den, George. Oj, jag missade. George fångade bollen. Hurra! Bra gjort, George. Nu ska du kasta bollen till Greta. Oj, försök igen. Försök igen. George kan inte kasta bollen förbi mamma. Kom igen, George. Kasta bollen till mig. Vad larvigt. Så där kan jag också göra. Greta vill härma George, men hon är för stor och fastnar under mamma. Jag fångade bollen. Greta, nu är det din tur att vara grisen i mitten. George, här! Hurra! Jag tog den. George, du är grisen. George, ta den! Ta bollen, George. George, ta den! George, ta den! George kan inte gissa vad som ligger i lådan. Pappa Gris dammar av en tavla. Pappa, det här är min hemliga låda. Mamma har gjort den åt mig. Vad fin den är, Greta. Vad är det i den? Det är en hemlighet. George försökte att gissa, men han kom inte på det. Får jag försöka gissa? Ja. Har du lagt mina glasögon i lådan? Nej. Du har ju glasögonen på dig. Ja, just det. Dumma pappa, du måste gissa på riktigt. Okej. Har du lagt ner mammas skor i lådan? Nej. Och nu får du inte gissa någon mer gång. Greta tycker om hemligheter. Mamma, ingen vet vad som ligger i min låda. Oh, vad är det George har? Jag har gjort en låda till George också. Han har lagt hemliga saker i den. Och det är bara han som vet vad som ligger i lådan. Jaså? Greta skulle gärna vilja veta vad som ligger i George låda.
Det är förstås George leksaksdinosaurie. Nej. Det är inte George leksaksdinosaurie som ligger i hans låda. Det är alldeles för svårt. Jag kan aldrig gissa. Greta tycker inte att det är så roligt med hemligheter längre. Om du visar en liten sak som ligger i din låda så kanske han kan visa en sak som ligger i hans. Okej, men vi måste visa sakerna samtidigt. Det var en bra idé. När jag räknar till tre så visar ni varsin sak för varandra. Klara? Ja. Ett, två, tre! George har en trumma och Greta har en trumpet. Oj, oj, underbart! Ja, det låter jättebra!